Lektion 1. Hitta en mötestid och plats. Låt oss hitta tid och plats för vårt möte. Det skulle vara jättebra. Vad sägs om imorgon? Imorgon funkar för mig. Vilken tid? Vad sägs om 14:00? Låter bra. Var ska vi träffas? Vi träffas på kaffet i centrum. Perfekt. Vi ses där imorgon klockan 14. Ser fram emot det. Jag också. Vi ses imorgon. Vi ses då. Hej då. Lektion 2. Diskutera tulpaner och grönsaker. Jag älskar tulpaner. De är så vackra. Ja, det är det. Jag gillar också tomater. Tulpaner och tomater. Båda bra val. Jag tror att de skulle se bra ut tillsammans i en trädgård. Definitivt. Tulpaner för färg och tomater för färskvaror. Vi bör dock plantera dem i separata bäddar. Det är en bra idé. Det blir lättare att ta hand om dem. Dessutom behöver tomater mer utrymme för att växa. Rätt. Vi vill inte att de ska överskugga tulpanerna. Låt oss få några tulpanlökar och tomatplantor. Håller med. Vår trädgård kommer att vara levande och produktiv. Jag kan inte vänta med att se tulpanerna blomma och tomater mogna. Det blir en vacker syn och en välsmakande skörd. Jag är glad över att komma igång med vårt trädgårdsprojekt. Jag också. Låt oss plocka ut lökarna och plantorna nu. Låter som en plan. Iväg till trädgårdscentret åker vi. Låt oss göra vår trädgård till en färgstark och läcker framgång. Lektion 3. Planera en utflykt. Låt oss åka på en utflykt i helgen. Det låter bra. Vart ska vi gå? Vad sägs om stranden? Det är alltid avslappnande. Det låter perfekt. Hur långt är det härifrån? Det är ungefär en 30 minuters bilresa. Det är inte för långt. Jag vill inte spendera för mycket tid på att resa. Jag håller med. Vi borde få ut det mesta av vår dag. Vilken tid ska vi åka? Låt oss åka på morgonen, runt klockan 9. Det fungerar för mig. Vi kommer att ha hela dagen framför oss. Vi kan packa lite snacks och drycker till stranden. Bra idé. Jag ska förbereda en picknickkorg. Glöm inte solskyddsmedel och strandhanddukar. Jag ska se till att vi har allt vi behöver. Det kommer att bli en rolig och avkopplande dag på stranden. Jag kan inte vänta med att känna sanden mellan tårna. Jag också. Låt oss göra oss redo för vårt strandäventyr. Jag är upphetsad. Låt oss göra det till en minnesvärd dag. Absolut. Det kommer att vara ett bra sätt att varva ner och njuta av oss själva.
Jag ser fram emot det, John. Det är jag också, Anna. Låt oss ha en fantastisk tid på stranden. Lektion 4. Komplimangera modekänsla. Anna, jag måste säga, du har alltid ett så bra öga för moden. Åh, tack, John. Det är så snällt av dig att säga. Det är sant. Du ser alltid snygg ut och sammansatt. När det kommer från dig betyder det mycket. Du har också bra smak. Tack, Anna. Jag försöker hålla mig uppdaterad med de senaste trenderna. Tja, du lyckas definitivt. Dina kläder är alltid på plats. Jag uppskattar det. Det är viktigt att klä sig bra och känna sig trygg. Absolut. Mode kan vara en form av självuttryck. Det är därför jag tycker om att experimentera med olika stilar. Och du gör det så bra. Du ser alltid enkelt cool ut. Tack, Anna. Din modekänsla inspirerar mig också. Det är skönt att ha någon som uppskattar min stil. Jag anser mig lycklig att ha en så snygg vän. Känslan är ömsesidig, John. Vi gör en fashionabel duo. Haha, det gör vi verkligen. Låt oss fortsätta rocka våra unika stilar. Absolut. Här är att vara fashionabel och fantastisk. Skål för det, Anna. Låt oss fortsätta att döda med våra kläder. Skål! Låt oss göra ett snyggt uttalande vart vi än går. Jag ser fram emot våra framtida modeäventyr, Anna. Likaså, John. Vår moderesa har precis börjat. Tillsammans får vi huvudet att vända och sätta trender. Lektion 5. Hitta perfekta passformer. Anna, den klänningen passar dig perfekt. Tack, John. Jag känner mig riktigt bekväm i det. Det tar fram din naturliga skönhet. Du ser fantastisk ut. Jag uppskattar dina vänliga ord, John. Du vet alltid hur man får mig att le. Jag är glad. Du förtjänar att känna dig säker och vacker. Du är för söt. Förresten, jag hittade ett par jeans som jag verkligen gillar också. Det är jättebra, Anna. Att hitta det perfekta paret kan vara en utmaning. Ja, men dessa jeans passar mig precis rätt och de är så bekväma. Det är en win-win. Komfort och stil går hand i hand. Absolut. Det är viktigt att må bra i det du bär. Jag kunde inte hålla med mer. Moden bör öka vårt förtroende. Dessa jeans gör precis det. Jag kan inte vänta med att bära dem. Jag är glad att se hur de ser ut på dig, Anna. Jag ska se till att visa er mina nya jeans snart. Jag ser fram emot det. Vi kan båda rocka våra nya fynd. Definitivt. Vi kommer att gå ut med stil tillsammans,
John. Det är själen, Anna. Låt oss fortsätta att omfamna moden och känna oss fantastiska. Skål för det, John. Här är för att hitta den perfekta passformen i livet. Skål! Må våra modeval alltid få oss att känna oss bäst. Håller med, John. Låt oss fortsätta upptäcka vår personliga stil och lysa ljust. Vi får huvudet att vända vart vi än går. Anna. Lektion 6. Omfamna utmaningar. Det har varit utmanande på sistone, men jag håller mig positiv. Det är jättebra, John. Ett positivt tänkesätt kan göra stor skillnad. Jag tycker att det är viktigt att fokusera på de goda sakerna. Absolut. Det hjälper oss att övervinna hinder och fortsätta framåt. Har du funderat på att prova meditation eller mindfulness? Ja, jag har. Jag tycker att de är till hjälp för att hitta inre frid. Det är underbart. Att ta tid för egenvård är viktigt. Det gör att jag kan ladda och möta utmaningar med ett klart sinne. Jag är glad att du har hittat en övning som fungerar för dig. Anna. Tack, John. Det är en resa, men jag är engagerad i tillväxt. Det är andan. Att omfamna utmaningar leder till personlig utveckling. Jag håller med. Det är genom utmaningar som vi upptäcker vår styrka. Och vi blir bättre versioner av oss själva i processen. Definitivt. Låt oss fortsätta möta utmaningar direkt, John. Tillsammans kan vi övervinna allt som kommer vår väg. Anna. Det stämmer. Vi är ett team och vi kommer att stödja varandra. Jag är tacksam för att ha dig vid min sida. Anna. Vi är i det här tillsammans. Likaså, John. Låt oss vara positiva och fortsätta driva framåt. Vi har det här. Anna. Låt oss omfamna utmaningar och trivas. Absolut, John. Här är vår motståndskraft och tillväxt. Skål för det. Anna. Låt oss möta varje dag med styrka och optimism. Skål! Vi kommer att besegra utmaningar och skapa en ljus framtid. Verkligen. Anna. Låt oss göra det mesta av varje möjlighet. Lektion 7. Utforska outsourcing. Det låter som en livskraftig lösning. Vad syftar du på, John? Jag tycker att vi bör överväga att outsorka vissa uppgifter. Det är en bra idé. Det kan hjälpa oss att bli effektivare. Jag ska titta på outsourcingmöjligheter idag. Bra. Låt oss se hur det kan gynna vår produktivitet. Outsourcing kan frigöra vår tid för viktigare saker. Det skulle vara trevligt att fokusera på centrala aspekter av vårt arbete. Exakt. Vi kan delegera repetitiva eller tidskrävande uppgifter. Det gör att vi kan arbeta smartare, inte hårdare.
Jag börjar med att undersöka pålitliga outsourcingföretag. Det är ett bra första steg. Vi vill hitta rätt passform. Vi bör också överväga kostnaden och kvaliteten på tjänsten. Håller med. Vi vill få värde för vår investering. Jag ska göra en lista över de uppgifter som vi potentiellt kan outsorka. Och vi kan prioritera vilka som är mest lämpliga. Det handlar om att effektivisera vårt arbetsflöde och maximera effektiviteten. Jag är glad att vi utforskar det här alternativet, John. Jag också, Anna. Det är viktigt att anpassa sig och hitta bättre lösningar. Låt oss vara proaktiva och omfamna nya möjligheter. Absolut, Anna. Tillsammans hittar vi den bästa vägen framåt. Jag har förtroende för oss, John. Vi kommer att fatta rätt beslut. Jag uppskattar ditt stöd, Anna. Vi är ett fantastiskt team. Det gör vi, John. Låt oss fortsätta driva framåt och utforska nya horisonter. Verkligen, Anna. Vi hittar rätt väg till framgång. Jag är glad att se hur outsourcing kan förbättra vår produktivitet. Det är jag också, Anna. Här är för att utforska nya möjligheter och tillväxt. Lektion 8. Sekretess och inbjudningar. Vi måste betona vikten av sekretess för alla gäster. Absolut, John. Vi vill hålla vår överraskning intakt. Jag skapar en enkel inbjudan och skickar ut den. Det är en bra idé. Vi kan kontrollera informationen som delas. Inbjudan kommer att nämna behovet av sekretess. Vi vill inte ha några oavsiktliga spoilers. Det kommer att öka spänningen och förväntan. Låt oss se till att alla förstår betydelsen. Jag kommer att inkludera en anteckning om överraskningselementet i inbjudan. På så sätt kommer de att veta att det är något speciellt. Vi kan också följa upp med personliga påminnelser. Det är ett bra sätt att se till att alla är på samma sida. Sekretess kommer att göra evenemanget mer minnesvärt. Det kommer att bli en härlig överraskning för alla inblandade. Jag kommer att utforma inbjudan för att vara tydlig och visuellt tilltalande. Det kommer att fånga deras uppmärksamhet och väcka deras nyfikenhet. Vi vill att de ska känna sig upphetsade och fascinerade. Och att respektera hemligheten i våra planer. Jag skickar ut inbjudningarna idag, Anna. Tack, John. Din uppmärksamhet på detaljer är ovärderlig. Det är ett nöje, Anna. Låt oss göra denna händelse oförglömlig. Jag är övertygad om att det kommer att bli det, John. Våra gäster väntar på en njutning. Verkligen, Anna. Vi skapar en magisk upplevelse för alla. Jag kan inte vänta med att se deras reaktioner när överraskningen utvecklas. Det blir ett ögonblick att vårda, Anna. Låt oss göra det extraordinärt.
Absolut. John. Våra ansträngningar kommer att vara värda det i slutändan. Det tror jag också, Anna. Tillsammans skapar vi varaktiga minnen. Här är sekretess och förväntan på en anmärkningsvärd händelse. Skål, Anna. Låt spänningen börja. Lektion 9. Val av hårvård. Jag använder ett örtschampo för mitt hår. Det är jättebra, John. Naturliga produkter kan vara fördelaktiga. Det håller mitt hår friskt och närat. Jag gillar att använda ett fuktgivande shampoo för mitt. Fukt är viktigt för att bibehålla mjukt och silkeslen hår. Det hjälper till att förhindra torrhet och friss. Växtbaserade schampon är skonsamma och tar inte bort naturliga oljor. Fuktgivande schampon ger hydrering och glans. Jag föredrar den uppfriskande doften av växtbaserade ingredienser. Och jag njuter av den lyxiga känslan av fuktgivande formler. Växtbaserade schampon är också miljövänliga. Det är ett plus. Vi kan ta hand om vårt hår och planeten. Absolut, Anna. Det är en win-win situation. Jag är glad att vi prioriterar hårvård med rätt produkter. Vårt hår förtjänar det bästa, Anna. Det är vår krönande ära. Håller med, John. Låt oss fortsätta att ta hand om det och hålla det friskt. Jag håller mig till mitt örtschampo och du med ditt fuktgivande. Ja, låt oss hålla oss till vad som fungerar för oss individuellt. Hårvård är ett personligt val, men vi kan lära av varandra. Definitivt, John. Att dela våra erfarenheter kan leda till bättre val. Tillsammans kan vi ha vackert och friskt hår. Här är våra hårvårdsrutiner och känsla av självförtroende. Skål, Anna. Låt oss rocka vårt fantastiska hår varje dag. Skål, John. Må vårt hår alltid vara vår lysande ära. Jag ska dricka till det, Anna. Här är fina hårdagar framöver. Lektion 10. Säker adrenalinkick. Snart är jag inne. Låt oss uppleva mer adrenalinkick. Det låter spännande, John. Jag är redo för det. Vi kan prova bungejumpning den här gången. Bungehoppning. Det är ett intensivt äventyr. Det kommer att ge oss en otrolig adrenalinkick. Jag är glad att känna spänningen och adrenalinet pumpa. Det är ett bra sätt att kliva ut ur våra komfortzoner. Jag håller med, John. Låt oss omfamna spänningen. Vi kan boka bungejumpningssessionen online. Det är bekvämt. Vi kan välja en ansedd plats. Säkerhet är viktigt när det gäller extrema sporter. Absolut, John. Vi prioriterar vårt välbefinnande. När vi väl är där uppe, redo att hoppa, kommer rusningen att bli fantastisk.
Det fria fallet och känslan av viktlöshet måste vara otrolig. Det kommer att bli en upplevelse att minnas för en livstid. Jag är tacksam för att vi kan dela dessa äventyr tillsammans. Jag också, Anna. Vi är ett bra team för att söka spänning. Låt oss fortsätta skapa oförglömliga minnen. Jag ska undersöka de bästa bungyhoppplatserna i vårt område. På så sätt får vi ett spännande och säkert äventyr. Vi kan också bjuda in några vänner att gå med oss. Att dela adrenalinkick med vänner låter fantastiskt. Ju mer, desto bättre. Det kommer att bli en episk dag. Jag kan inte vänta med att känna rusningen och erövra våra rädslor. Här är att söka nya äventyr och leva livet till fullo. Skål, John! Låt oss omfamna adrenalinet och skapa minnen. Skål, Anna. Låt spänningssökningen börja. Lektion 11. Tacksamhet för en positiv start. Börja dagen med tacksamhet. Ja, John. Det sätter en positiv ton för dagen. Har du provat det? Det hjälper verkligen till att förbättra mitt humör. Jag har också övat tacksamhet, och det gör skillnad. Det är fantastiskt hur en enkel handling kan ge så mycket positivitet. Att uttrycka tacksamhet flyttar vårt fokus till det som är bra i livet. Det påminner oss om de välsignelser vi ofta förbiser. Tacksamhet hjälper oss att uppskatta de små sakerna som betyder något. Det ger en känsla av tillfredsställelse och uppfyllelse. Jag tycker att det minskar stress och ger inre lugn. Det är en kraftfull övning som förbättrar vårt allmänna välbefinnande. Jag håller med, John. Det är en vana värd att odla. Vi kan börja med att skriva ner 3 saker vi är tacksamma för varje morgon. Det är en bra idé. Det hjälper oss att reflektera över det positiva. Vi kan till och med dela vår tacksamhet med varandra. På så sätt kan vi inspirera och lyfta varandra. Tacksamhet sprider sig som en krusningseffekt och berör dem omkring oss. Det skapar en harmonisk och glad atmosfär. Låt oss göra tacksamhet till en del av vår dagliga rutin. Jag är ombord, John. Låt oss börja varje dag med tacksamhet. Här är att uppskatta livets välsignelser och hitta glädje i de små sakerna. Skål, John! Må tacksamhet fylla våra hjärtan och stråla ut till andra. Skål, Anna! Låt oss omfamna tacksamhetens kraft tillsammans. Lektion 12. Utforska vackra landskap. Vackra landskap. Italien låter perfekt. Det är en drömdestination, John. Så mycket att se. Hur länge ska jag planera för vår resa, Anna? Jag skulle säga minst 2 veckor för att njuta fullt ut. Det låter som en bra tid. Vi kan utforska olika regioner och städer.
Jag har hört att Toscana har fantastisk utsikt över landsbygden. Ja, de böljande kullarna och vingårdarna är pittoreska. Och Amalfikusten är känd för sitt fantastiska kustlandskap. Det är ett måste-besök, John. Utsikten är otrolig. Jag skulle också vilja se de ikoniska kanalerna i Venedig. Venedig är magiskt, John. Vi kan ta en gondoltur. Vad sägs om de historiska ruinerna i Rom? Rom är fullt av historia och imponerande landmärken. Vi behöver tillräckligt med tid för att njuta av all skönhet. Absolut, John. Det är ett land värt att utforska grundligt. Jag ska se till att ta med min kamera för att fånga landskapet. Bra idé, John. Vi vill bevara dessa minnen. Vi kan också prova det lokala köket medan vi är där. Italiensk mat är utsökt, John. Pasta och pizza i överflöd. Jag kan inte vänta med att uppleva Italiens charm från första hand. Det blir ett oförglömligt äventyr, John. Här är för att upptäcka skönheten i Italiens landskap. Skål, John. Låt oss fördjupa oss i dess prakt. Skål, Anna. Italien. Här kommer vi. Lektion 13. Omfamna positiva förändringar. Jag har märkt några förändringar, Anna. Vad är det för förändring, John? Berätta mer. Det ger en positiv förändring i mitt allmänna välbefinnande. Det är underbart att höra, John. Vad är dessa förändringar? Jag har börjat träna regelbundet och äta hälsosammare. Bra för dig, John. Att ta hand om sin kropp är viktigt. Jag känner mig mer energisk och starkare än tidigare. Träning har ett sätt att öka vår vitalitet. Jag har också tränat mindfulness och meditation. Mindfulness kan ge en känsla av lugn och klarhet. Det hjälper mig att hålla mig närvarande och minska stress. Det är jättebra, John. Mindfulness har många fördelar. Jag har också märkt en förbättring av min sömnkvalitet. Kvalitetssömn är avgörande för vårt välbefinnande. Jag tillbringar också mer tid i naturen och ansluter till dess skönhet. Naturen har ett sätt att föryngra våra andar. Dessa förändringar har gett mig en större känsla av lycka. Det är otroligt hur enkla förändringar kan göra stor inverkan. Jag är tacksam för de positiva förändringarna i mitt liv. Tacksamhet är en kraftfull övning, John. Det förstärker glädjen. Jag är glad att fortsätta denna resa av självförbättring. Du är på rätt väg, John. Fortsätt med det goda arbetet. Tack för ditt stöd, Anna. Det betyder mycket. Jag är alltid här för att heja på dig, John. Här är för att omfamna positiva förändringar och ett hälsosammare liv. Skål, John.
Må dessa förändringar ge dig varaktig lycka. Skål, Anna. Låt oss fortsätta växa och trivas tillsammans. Lektion 14. Hållbara shoppingvanor. Jag måste prova de där återanvändbara väskorna. Anna. Då är jättebra, John. De hjälper till att minska avfallet. Kom du ihåg att ta med dina återanvändbara väskor? Ja, John. Jag har dem här i min väska. Det är smart, Anna. Låt oss vara mer miljövänliga. Absolut, John. Små förändringar gör stor skillnad. Jag har hört att återanvändbara påsar också är kraftigare. De kan hålla fler livsmedel utan att riva. Det är en win-win för miljön och bekvämligheten. Dessutom kommer vi inte att bidra till plastpåseproblemet. Jag kommer att se till att ha några i min bil för framtida shoppingresor. Det är en bra idé, John. Var alltid beredd. Jag har också funderat på att köpa lokalt odlade produkter. Lokala råvaror är fräschare och stöder samhället. Det är också ett hälsosammare val, med färre transportmil. Jag håller med, John. Stöd lokala bönder. Vi kan till och med starta en liten trädgård hemma. Det är en fantastisk idé, John. Färska örter och grönsaker. Att odla vår egen mat låter givande och hållbart. Det är också ett steg mot självförsörjning. Låt oss göra medvetna val för en grönare framtid. Tillsammans kan vi göra en positiv inverkan, John. Här är för att anta hållbara shoppingvanor. Skål, John. Låt oss vara medvetna konsumenter. Skål, Anna. Vår planet tackar oss för det. Lektion 15. Utforska nya butiker. Butiker inte ännu. Jag planerar att utforska olika. Låter spännande, John. Vilka överväger du? Jag vill kolla in den lokala bokhandeln i centrum. Böcker är alltid ett bra val. Jag kommer att gå med dig. Jag har också hört talas om ett nytt café i närheten. Räkna med mig, John. Jag älskar att upptäcka mysiga kaffer. Det finns en butik med unika kläder som fångade min uppmärksamhet. Låt oss gå tillsammans, John. Jag är redo för lite shopping. Jag har hört att det finns en bondemarknad i utkanten av staden. Färskvaror och lokala produkter. Jag är allt för det. Vi kan också utforska konstgalleriet som just öppnat. Konstutställningar är inspirerande. Jag skulle gärna se det. Det är roligt att utforska nya platser och stödja lokala företag. Absolut, John. Det är bra för samhället också. Vi kommer att ha en fantastisk tid att upptäcka dessa dolda pärlor. Jag ser fram emot det, John. Låt oss göra planer.
Låt oss göra en lista över alla platser vi vill besöka. På så sätt kommer vi inte att sakna någon av dem. Här är nya äventyr och upptäcka det okända. Skål, John. Låt oss omfamna glädjen av utforskning. Skål, Anna. Låt oss gå på en upptäcktsresa tillsammans. Lektion 16. Utforska den hemliga trädgården. The Secret Garden är ett utmärkt val. Jag har alltid velat läsa den där boken, John. Vi kan börja läsa den tillsammans ikväll. Låter härligt. John, vilken tid fungerar för dig? Vad sägs om eftermiddagen, runt klockan 8? Perfekt, John. Jag ska se till att vara redo. Vi kan ta med lite snacks och göra det mysigt. Snacks och en mysig atmosfär gör läsningen ännu bättre. Jag ska sätta upp några kuddar och filtar utanför. Att läsa i trädgården låter magiskt, John. Det är en lugn plats att dyka in i historien. Jag är glad att avslöja trädgårdens hemligheter. Vi kan låta vår fantasi blomstra tillsammans med karaktärerna. Det kommer att bli en härlig flykt från verkligheten. Låt oss fördjupa oss i bokens värld. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på detta litterära äventyr. Här är för att upptäcka magin i The Secret Garden. Absolut, John. Låt förtrollningen börja. Låt oss gå vilse i sidorna och njuta av resan. Tillsammans kommer vi att avslöja trädgårdens underverk. Jag är tacksam för dessa ögonblick av litterär utforskning. Lektion 17. Spåra prestanda. Jag är säker på att spåra prestanda är avgörande. Anna. Absolut, John. Det hjälper oss att mäta framsteg. Vi kan använda kalkylblad för att övervaka våra mål. Det är ett praktiskt sätt att hålla allt organiserat. Vi bör sätta upp specifika mål för varje projekt. Tydliga mål ger oss något att sträva efter. Och vi kan spåra våra prestationer längs vägen. Det är motiverande att se hur långt vi har kommit. Vi kan också använda appar för att spåra våra fitnessframsteg. Fitnessappar gör det lättare att hålla sig ansvarig. Låt oss schemalägga regelbundna incheckningar för att granska våra resultat. Regelbundna incheckningar håller oss på rätt spår och anpassningsbara. Vi bör fira milstolpar när vi når dem. Fester är ett bra sätt att hålla sig motiverad. Och om vi står inför utmaningar kan vi lära av dem. Utmaningar hjälper oss att växa och bli bättre. Låt oss göra spårning till en konsekvent del av våra rutiner. Konsekvens kommer att leda till långsiktig framgång. Här är för att hålla fokus och uppnå våra mål. Absolut, John. Låt oss få det att hända.
Vårt engagemang och spårning kommer att leda till fantastiska resultat. Jag tror på vår förmåga att lyckas, John. Låt oss omfamna kraften i spårning och fortsätta framåt. Lektion 18. Övervinna språkbarriärer. Språkbarriären har varit en utmaning för mig. Det kan jag förstå, John. Det tar tid att anpassa sig. Har du varit i en liknande situation tidigare, Anna? Ja, jag har. Att lära sig ett nytt språk kan vara svårt. Hur klarade du det, Anna? Några tips? Immersion hjälper mycket. Öva på att prata varje dag. Jag har försökt träna, men det är fortfarande svårt. Var inte för hård mot dig själv, John. Framsteg tar tid. Jag känner mig frustrerad när jag inte kan uttrycka mig bra. Det är normalt att känna sig frustrerad, men ge inte upp. Jag kommer att fortsätta driva framåt och lära av mina misstag. Det är rätt inställning, John. Uthållighet är nyckeln. Det är uppmuntrande att veta att det blir lättare med tiden. Absolut, John. Du kommer att bli mer flytande med övningen. Tack för ditt stöd och vägledning, Anna. Du är välkommen, John. Vi är i det här tillsammans. Här är för att övervinna språkbarriärer och omfamna tillväxt. Skål för det, John. Låt oss fortsätta lära och förbättra. Jag uppskattar ditt tålamod och förståelse, Anna. Vi har alla våra utmaningar, John. Jag är här för att hjälpa. Tillsammans kommer vi att bryta igenom denna språkbarriär. Lektion 19. Söndagspromenad. Det låter härligt. Jag kan följa med dig på söndag om vädret är fint. Det skulle vara underbart, John. Vi kan gå en promenad. Det är ett bra sätt att koppla av och njuta av naturen. Jag älskar att utforska naturen på en solig dag. Låt oss planera för en morgonpromenad, runt klockan 10. Låter perfekt, John. Jag markerar det i min kalender. Vi kan ta en rutt genom parken och njuta av landskapet. Parken är alltid vacker den här tiden på året. Vi kunde också ta med en picknick och äta lunch utomhus. Det är en fantastisk idé, John. Jag ska packa några smörgåsar. Det blir en härlig dag med frisk luft och gott sällskap. Jag ser fram emot det, John. Det blir en fredlig fläkt. Låt oss hoppas på klar himmel och behagliga temperaturer. Håller tummarna för perfekt väder på söndag. Här är en avkopplande söndagspromenad i naturen. Skål för det, John. Låt oss omfamna lugnet. Jag är tacksam för dessa stunder av anslutning och lugn. Jag också, John. Låt oss få ut det mesta av vår tid tillsammans. Vi skapar vackra minnen på vårt söndagsäventyr. Lektion 20.
Grundläggande trädgårdsskötsel. Ja, vi borde definitivt skaffa trädgårdshandskar. Det är en bra idé, John. Det kommer att skydda våra händer. Vad sägs om en muschlev för att plantera frön? En muschlev skulle vara perfekt för det, John. Vi kan också få en vattenkanna för att vattna växterna. Det är viktigt för att hålla dem hydratiserade. Behöver vi en kratta för att rensa löv och skräp? Ja, en kratta skulle hjälpa till att hålla vår trädgård städad. Vi bör också överväga att skaffa beskärningssax för trimning. Beskärningssax kommer att hålla våra växter friska och snygga. Låt oss inte glömma en robust trädgårdsslang för vattning. Bra funderat, John. En trädgårdsslang är ett måste. Vi kan göra en lista och besöka trädgårdscentret tillsammans. Att handla trädgårdsredskap kommer att vara kul, John. Vi kommer att vara välutrustade för att sköta vår trädgård. Jag kan inte vänta med att se vår trädgård blomstra och växa. Det kommer att bli en givande upplevelse, Anna. Låt oss sätta våra gröna tummar i arbete, John. Tillsammans skapar vi en vacker oas på vår bakgård. Absolut, John. Vår trädgård kommer att vara en källa till glädje. Jag är tacksam för dessa stunder av gemensam passion, Anna. Jag också, John. Låt oss njuta av trädgårdsresan. Här är för att vårda vår trädgård och se den frodas. Skål för det, John. Låt oss omfamna vårt gröna äventyr. Låt oss få våra trädgårdssaker och börja plantera, Anna. Lektion 21. Helgavslappning. Låter som en avkopplande helg. Njut av. Tack, John. Jag ser fram emot det. Några speciella planer för helgen, Anna? Bara lite lugn tid att varva ner och ladda. Det låter perfekt. Ibland behöver vi det. Absolut, John. Det är viktigt för egenvård. Vi kan krypa ihop med en bra bok eller titta på en film. Att mysa upp låter som en bra idé, John. Kanske kan vi prova ett nytt recept till middag. Det låter läckert. Jag är redo för lite matlagning. Låt oss skapa en lugn atmosfär hemma. Tänder några doftljus för avkoppling. Vi kan också ta en lugn promenad i parken. Att ansluta till naturen är alltid föryngrande. Det är viktigt att prioritera vårt välbefinnande, Anna. Du har rätt, John. Självvård är viktigt. Här är en helg av vila och lugn. Skål för det, John. Låt oss omfamna lugnet. Jag är tacksam för dessa stunder av lugn, Anna. Jag också, John. Låt oss få ut det mesta av vår stilleståndstid. Njut av helgen, Anna. Ta hand om dig själv.
Tack, John. Du också. Ha en avkopplande tid. Jag ska. Anna. Låt oss ladda och komma tillbaka uppdaterade. Lektion 22. Leverantörssökning. Det är fantastiskt. Hittade du några potentiella leverantörer till vårt företag? Ja, John. Jag har undersökt och hittat några alternativ. Det är bra nyheter. Vilka är deras specialiteter? En specialiserar sig på elektronik, en annan på textilier och en på förpackningar. Utmärkt. Har du jämfört deras priser och kvalitet? Ja, jag har samlat information om prissättning och kvalitetsstandarder. Har du kontaktat dem för mer information? Jag skickade förfrågningsemail till dem alla igår. Det är proaktivt, Anna. Jag uppskattar dina ansträngningar. Tack, John. Jag vill se till att vi gör rätt val. Har någon av dem svarat ännu? Ja, en leverantör har redan svarat med ytterligare information. Det är lovande. Vad sa de? De gav information om sina produkter, priser och leveransalternativ. Låt oss granska deras erbjudande och jämföra det med de andra. Håller med, John. Vi måste fatta ett välgrundat beslut. Kan ni planera möten med leverantörerna till nästa vecka? Jag ska nå ut till dem för att ordna möten, John. Vi diskuterar deras förslag och förhandlar om det behövs. Låter som en plan, John. Vi hittar den bästa passformen för vårt företag. Jag är säker på dina förmågor, Anna. Tack för ditt hårda arbete. Du är välkommen, John. Jag är dedikerad till vårt företags framgång. Tillsammans hittar vi rätt leverantörer för att stödja vår tillväxt. Absolut, John. Vi kommer att bygga starka partnerskap för framtiden. Jag uppskattar ditt engagemang och noggrannhet, Anna. Tack, John. Låt oss få vårt företag att blomstra. Jag är tacksam över att ha dig som partner i denna strävan, Anna. Lektion 23. Engagera läsare. Jag försöker också engagera mina läsare genom att ställa frågor och uppmuntra dem att delta. Det är ett bra tillvägagångssätt, John. Det skapar en känsla av interaktion. Exakt, Anna. Det hjälper till att bygga en kontakt med vår publik. Hur uppmuntrar du dem att svara? Jag avslutar ofta mina artiklar med en öppen fråga. Det är ett smart sätt att bjuda in sina tankar och åsikter. Det utlöser samtal och håller dem engagerade. Tycker du att de svarar aktivt? Ja, många läsare tycker om att dela sina perspektiv. Det är fantastiskt att ha en aktiv och engagerad gemenskap. Jag ser också till att svara på deras kommentarer och meddelanden. Det visar att du värdesätter deras input, John.
Det är viktigt att skapa en välkomnande och inkluderande miljö. Hur engagerar du dina läsare, John? Ibland inkluderar jag enkäter eller undersökningar i mitt innehåll. Det är ett bra sätt att samla in feedback och insikter. Det ger också läsarna en chans att delta aktivt. Jag är imponerad av ditt engagemang för läsarengagemang. Tack, Anna. Det är en viktig aspekt av framgångsrikt skrivande. Jag kommer också att inkludera några av dina strategier i mitt arbete. Det är underbart, Anna. Tillsammans engagerar vi våra läsare. Absolut, John. Låt oss skapa meningsfulla kontakter. Jag uppskattar ditt stöd och entusiasm, Anna. Och jag uppskattar din vägledning och expertis, John. Vi är ett bra team, Anna. Låt oss fortsätta inspirera våra läsare. Jag kunde inte hålla med mer, John. Framåt till engagerande innehåll. Verkligen, Anna. Låt oss fängsla och få kontakt med vår publik. Lektion 24. Vägbeskrivning för frågan. Ursäkta mig. Vet du hur man kommer till närmaste tunnelbanestation? Låt mig kolla kartan på min telefon, John. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp. Enligt kartan är det bara 2 kvarter bort. Det är jättebra. Vilken riktning ska vi gå? Vi måste gå norrut på denna gata och ta en vänstersväng. Okej, låt oss börja gå i den riktningen. Håll utkik efter tunnelbanestationens skyltar. Kommer att göra, Anna. Hoppas det inte är för trångt. Oroa dig inte, John. Vi kommer att klara oss. Ursäkta mig. Kan du berätta om vi går rätt väg? Ja, du är på rätt spår. Fortsätt rakt. Tack för bekräftelsen, Anna. Mycket uppskattat. Inga problem, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa till. Ursäkta mig. Kan du ge oss några vägbeskrivningar? Snälla. Självklart. Vart försöker du gå? Vi letar efter närmaste café. Ta höger vid nästa korsning och det kommer att vara till vänster. Tack så mycket för din hjälp, Anna. Du är välkommen, John. Njut av ditt kaffe. Ursäkta mig. Vet du var närmaste park ligger? Ja, det är bara några kvarter bort. Gå rakt och sväng vänster. Tack för anvisningarna, Anna. Jag uppskattar det. Inga problem, John. Ha en fantastisk tid i parken. Ursäkta mig. Kan du berätta för oss hur vi kommer till museet? Visst. Gå 2 kvarter ner och sväng höger vid trafikljuset. Tack för anvisningarna, Anna. Du är väldigt snäll. Du är välkommen, John. Njut av ditt besök på museet.
Ursäkta mig. Vet du vilken väg till köpcentret? Ja, det är lite längre ner på den här gatan på vänster sida. Tack för att du meddelade oss, Anna. Jag är upphetsad att shoppa. Du är välkommen, John. Lycklig shopping. Ursäkta mig. Kan du berätta för oss hur vi kommer till teatern? Visst. Gå rakt fram, och det kommer att vara på din högra sida. Tack för att du guidade oss, Anna. Du är mycket hjälpsam. Inga problem, John. Njut av föreställningen på teatern. Ursäkta mig. Vet du vägen till närmaste apotek? Ja, det är precis runt hörnet till vänster. Tack för din hjälp, Anna. Du är en livräddare. Du är välkommen, John. Jag hoppas att du hittar det du behöver. Ursäkta mig. Kan du ge oss vägbeskrivning till restaurangen? Självklart. Det är några kvarter bort, rakt fram på denna gata. Tack för att du pekade oss i rätt riktning, Anna. Inga problem, John. Njut av din måltid i restaurangen. Ursäkta mig. Vet du hur man kommer till busstationen? Ja, det är ungefär 10 minuters promenad härifrån. Gå rakt och sväng höger. Tack för anvisningarna, Anna. Jag uppskattar din hjälp. Du är välkommen, John. Ha en säker resa på busstationen. Ursäkta mig. Kan du berätta vad närmaste bokhandel är? Visst, det är tvärs över gatan, på hörnet. Tack för att du berättade för oss, Anna. Jag är glad att bläddra i böcker. Du är välkommen, John. Trevlig läsning i bokhandeln. Ursäkta mig. Vet du vilken väg till närmaste park? Ja, det är några kvarter längs denna väg, på vänster sida. Tack för anvisningarna, Anna. Jag uppskattar det. Lektion 25. Spontana äventyr. Hej. Har du någonsin varit på en spontan resa? Ja, jag älskar att utforska nya platser. Vad sägs om dig? Jag har alltid velat, men jag har aldrig gjort det förut. Spontana resor kan vara spännande och minnesvärda. Jag är nyfiken. Hur bestämmer du vart du ska åka? Ibland blundar jag och pekar på en plats på kartan. Det låter spännande. Planerar du allt i förväg? Inte alltid. Jag tycker om att lämna lite utrymme för oväntade upptäckter. Har du någonsin haft några anmärkningsvärda upplevelser när du reser spontant? Absolut. Jag snubblade en gång på en hisnande dold strand. Det måste ha varit otroligt. Några andra minnesvärda stunder. Jag upptäckte också en charmig lokal marknad med unika hantverk. Det låter som spontanitet lägger till ett element av överraskning. Definitivt. Det håller resan full av överraskningar och förundran.
Jag börjar se attraktionen av spontana äventyr. De kan vara befriande och skapa varaktiga minnen. Har du några tips till någon som planerar sin första spontana resa? Jag föreslår att du börjar smått, som att utforska en närliggande stad eller stad. Det är en bra idé. Det är mindre överväldigande för en nybörjare. Och glöm inte att omfamna det oväntade och gå med flödet. Jag tänker på det. Anna, tack för råd. Du är välkommen, John. Hoppas ni får en fantastisk spontan resa någon dag. Jag uppskattar din uppmuntran, Anna. Det är inspirerande. Spontana äventyr kan vara transformativa. Njut av resan. Jag ska, Anna. Här är att omfamna det oväntade.